God morgon. Idag händer det något riktigt, riktigt kul faktiskt. Idag kommer kung Milo hit. Så ska vi gå och bada. I Mälaren. Han får bada, jag badar inte. Och ser fram emot det. Ska bli kul. Tillbringa hela dagen med Milo och Daniel. Det ska bli kul. Ser fram emot det. Skitkul ska det bli. Så, ja, Milo, det är kul, kung Milo som sagt, och man kan ju inte, Leo faktiskt, jo, jag tycker jag kan se ut så här, det är ganska så renrakad, både toppen och lite överallt, så att, jo men det här kan bli jävligt. Milo, Milo, Milo. Det är nya skärmar på glassen. Ja, det kan man visst.
Underbart. Fuska inte. Jag kommer att hamna här. Yeah.